välkomna att fira högmässa idag på första söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är vårt dop. Välkomna till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar som finns på sidan 1460 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till musikverksamheten i Karlstads pastorat. Och jag ska läsa ett cirkulär här ifrån domkyrkoorganisten. Musiklivet i Karlstads pastorat är enormt stort och mångfacetterat. Varje vecka samlas hundratals körsångare i olika åldrar i pastoratets alla körer för att förbereda uppsjungningar av de mest skiftande slag. Våra körsångare utgör en enorm ideell resurs som på ett fantastiskt sätt förgyller pastoratets gudstjänstliv, faktiskt oavsett tid på dygnet. Till alla dessa körer köps en mängd noter in. Pastoratet ligger även i framkant och genomför också regelbundet beställningar av nyskriven kyrkomusik. Otaliga är också alla körkonserter, musikaler, musikaftnar med mera som våra körsångare genomför. Karlstads pastorat arbetar medvetet för att kunna erbjuda en kör- och musikverksamhet för alla åldrar. Varje vecka året om finns möjlighet att gå på lunchkonserter. Under sommarmånaderna genomförs ett mycket stort antal sommarkonserter runt om i våra kyrkor. Dessa konserter genomförs både av våra egna kyrkomusiker samt av gästande musiker. Förutom våra duktiga kyrkomusikers arbete med allt detta så hyr också pastoratet regelbundet in extra musiker och solister till körkonserter och orgelkonserter med mera. I Karlstad pastorat är det fri entré till alla konserter i egen regi i våra kyrkor. Det är något som vi är mycket stolta över och hoppas kunna fortsätta erbjuda. Och sen skickar han med Jörgen att om man är intresserad av att sjunga i kör så ska man ta kontakt med sin körledare i den kyrka man vill vara med i. Det brukar finnas plats. Under nattvarden idag då kommer vi att ha en doppåminnelse i kapellet här i södra korsarmen, så då kan man gå dit och få en påminnelse om sitt dop. Och efter gudstjänsten idag så serverar vi ett enkelt kyrkkaffe under orgelläktaren. Och så vill jag påminna om klockan 18 ikväll så är det konsert här med kören Stämma. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard och ni får ta emot brödet i handen och doppa det i vinet. Oblaterna är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud är oändlig i sin kärlek. Han älskar dig, befriar dig och förlåter dig i Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Låt oss tacka. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Vi ber dagens bön. Livets Gud, tack för att du genom dopet förenar oss med Kristus i hans död och uppståndelse. Hjälp oss att dag för dag leva i vårt dop och mogna i vår tro. I Jesu namn. Amen. Hesekiel får i uppdrag av Gud att bära fram en hälsning till israeliterna, de som varit skingrade över jorden som ett straff för sina synder ska återigen bli samlade. Gud ska hämta dem och föra dem till deras eget land. Vi läser vad Gud ska göra mer i Hesekiel 36 kapitlet och verserna 25-28. Så säger Herren Gud, jag ska bestänka er med rent vatten och göra er rena. Ni har orenat er med alla era avgudabilder, men jag ska göra er rena. Jag ska ge er ett nytt hjärta och fylla er med ny ande. Jag ska ta bort stenhjärtat ur kroppen på er och ge er ett hjärta av kött. Med min ande ska jag fylla er. Jag ska se till att ni följer mina bud och håller er till mina stadgar och lever efter dem. Ni ska få bo i det land jag gav era fäder. Så ska ni vara mitt folk och jag ska vara er Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I sitt brev till de kristna i Rom beskriver Paulus vad dopet innebär. Vi läser vad han skriver i Romarbrevet, 6 kapitlet och verserna 3-11. Vet ni inte att alla vi som har döpts in i Jesus Kristus också har blivit döpta in i hans död? Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med honom, för att också vi ska leva i ett nytt liv, så som Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty har vi blivit ett med honom genom att dö som han, ska vi också bli förenade med honom genom att uppstå som han. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom, för den syndiga kroppen ska berövas sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Ty den som är död är frikänd från synden. När vi nu har dött med Kristus är vår tro att vi också ska leva med honom. Vi vet ju att Kristus har uppväxt från de döda och inte mer ska dö. Döden är inte längre herre över honom.
När han dog, dog han bort från synden en gång för alla. När han nu lever, lever han för Gud. Så ska också ni se på er själva. I Kristus Jesus är ni döda för synden, men lever för Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Lyft era hjärtan till Gud och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat ur Johannes evangeliet kapitel 3:s inledning. Bland fariseerna fanns en man som hette Nikodemus och var medlem i judarnas råd. Han kom till Jesus en natt och sa: Rabbi, vi vet att det är från Gud du har kommit som lärare. Ingen kan göra sådana tecken som du utan att Gud är med honom. Jesus svarade: sannerligen, jag säger dig, den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Nikodemus svarade: hur kan någon födas när han är gammal? Han kan väl inte komma in i moderlivet och födas en gång till? Jesus svarade: sannerligen, jag säger den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som har fötts av kött är kött, och det som har fötts av ande är ande. Var inte förvånad över att jag sade att ni måste födas på nytt. Vinden blåser vart den vill, och du hör den blåsa, men du vet inte varifrån den kommer eller vart den far. Så är det med var och en som har fötts av anden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Amen.
varför döper vi egentligen? Det enkla svaret är för att Jesus har sagt att vi ska göra det. Jesus sa, åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Men i nästa steg finns många fler skäl till att vi döper. Till att föräldrar låter döpa sina barn och till att ungdomar och vuxna bestämmer sig för att låta döpa sig. Det är en fin tradition, säger många, och det är ett starkt argument. För genom dopet blir du del i en lång traditionskedja av döpta som går tillbaka ända till Jesus själv som lät döpa sig av Johannes döparen i floden Jordan. Genom dopet får vi gemenskap med Kristus, med alla som döpts i hans efterföljd före oss, men också med alla de som ska döpas efter oss. Och samtidigt blir vi del av en världsvid gemenskap här och nu. I dopet möts dåtid, nutid och framtid. Det här blir särskilt påtagligt om man tänker på att det faktiskt är samma vatten som hela tiden går runt i ett kretslopp här på jorden. Vattnet har ju funnits med ända sedan skapelsens början, sedan urminnes tider. Vi har fått ta emot vattnet som en gåva och vi har ett ansvar att förvalta det så att det kan användas och ge liv åt kommande generationer, människor, djur och växter. För allt liv är ju beroende av vatten. På så sätt blir också dopet ett sätt att fira och tacka för livet. Allt detta med tradition, gemenskap, samhörighet och fest, det kan nog kännas som ganska lättsamt och mysigt. Men dopet har också en allvarlig innebörd. Man kan säga att det är på liv och död. I den gammaltestamentliga läsningen idag hörde vi att Gud säger: jag ska bestänka er med rent vatten och göra er rena. Jag ska ge er ett nytt hjärta och fylla er med ny ande. Jag ska ta bort stenhjärtat ur kroppen på er. Vi människor har förmåga till både gott och ont. Vi kan vara kärleksfulla, empatiska, solidariska och hjälpsamma. Men vi kan också vara själviska, giriga, missundsamma och till och med våldsamma. Synen på människan har varierat genom historien. Från att man sett ett nyfött barn som något som behöver renas från ondska, till att se på barnet som alltigenom oförstört och gott. Och däremellan finns synen på människan som både och. Att det redan från början finns förmågor till både gott och ont i oss. Förmågor som kan utvecklas i olika riktning och styrka genom livet. Denna benägenhet till synd, alltså vår tendens att handla kärlekslöst mot oss själva, andra eller skapelsen, har kyrkofäder som Augustinus, Paulus och Luther med flera brottats med. Och slutsatsen är att vi alla behöver Jesus. Och den möjlighet till förlåtelse som han ger oss genom sitt lidande, sin död och sin uppståndelse. I epistelläsningen hörde vi aposteln Paulus ord: alla vi som har döpts in i Kristus Jesus har också blivit döpta in i hans död. Och lite senare i samma brev: när vi nu dött med Kristus är vår tro att vi också ska leva med honom. När man döps som vuxen, ja, då kan möjligheten att få manifestera en sorts död av det gamla livet
till förmån för en nystart vara ett avgörande motiv för dop. Och även om man döps som spädbarn och knappast hunnit med att synda särskilt mycket, så blir den här möjligheten till förlåtelse och nystart ett synligt tecken genom dopets vatten. Vatten är ju som bekant ett utmärkt rengöringsmedel, och dopet omfamnar och omfattar hela livet. Så till en lite annan brännande fråga om dopet. Gör dopet någon skillnad? Och i så fall vilken då? Gör Gud skillnad på döpta och icke döpta? Nej, det stämmer ju inte med hur en kärleksfull Gud agerar. Vi döper inte för att blidka Gud, inte för att göra oss värdiga hans kärlek. Anna-Karin Hammar, som är teolog, alltså en sån som har funderat mycket på det här med Gud, hon har gjort en liknelse med berg som går i dagen. Alltså hon menar att med dopet och Guds kärlek är det som med berg som går i dagen. Jag ska förklara lite. Om du är ute och går i skogen så kan du ju gå långa sträckor utan att tänka på och lägga märke till att du faktiskt går på berg. För det är ju fullt med mossa och ris och barr på marken, och ja, kanske kollar man runt om vad som finns där istället för att tänka på vad man går och trampar på. Men någonting är det ju ändå som håller dig uppe, som bär dig där du går. För annars skulle man ju rasa ner i jordens inre. Men så ibland så kan man se berget. Man kan se stenblock som sticker upp ur marken, och man kan se stenhällar där man kan sätta sig och vila. Och där blir det liksom påtagligt att du är buren av berget. Och på samma sätt är det med dopet, säger Anna-Karin. Guds kärlek finns där hela tiden och bär oss genom vardagen, trots att vi oftast inte tänker på eller lägger märke till det. För vi är ju liksom upptagna med annat. Men i dopet, där bryter Guds kärlek fram, och likt berget som går i dagen så blir kärleken liksom synlig genom orden och vattnet och dopljuset som tänds. Så vi döper inte för Guds skull, utan för vår skull, för att vi mår bra av ett synligt tecken på Guds kärlek. Det skapar ett minne att gå tillbaka till om du döpt som vuxen, eller som en berättelse om du döpt som litet barn. Och om du inte alls är döpt så är du ändå buren av Guds kärlek. Vi behöver säga någonting om Nikodemos också, som söker upp Jesus för samtal i dagens evangelium. Han hade också sett synliga tecken på Guds kärlek genom Jesus och allt det han gjorde. Nikodemos är en välutbildad person, och det blir ett ganska djupt och krångligt samtal mellan de båda. Det verkar som om Jesus vill berätta för Nikodemos att det finns något mer än det vi kan se. Tecken är ju värdefulla påminnelser om Gud, som när vi ser den vackra naturen, nu när det är försommar, när vi förundras över allting och känner tacksamhet och samhörighet med allt detta jordiska. Men det finns också något mer vill Jesus uppmärksamma Nikodemos på. Vi har också ett andligt ursprung, och därmed har vi också en andlig tillhörighet. Jesus, han står liksom i direkt förbindelse med det här ursprunget. Obegripligt nog så är han ju alltings ursprung. Början och slutet. 100% Gud och 100% människa på samma gång. Det är ju så med kärlek att vi kan se tecken på kärlek, men ytterst handlar kärlek om tillit. Du kan se tecken på en förälders, en partners eller en väns kärlek. Du kan erfara det som mat som lagats med omsorg och ställts på bordet.
Som en varm blick eller som ett lyssnande öra som finns där när du behöver det. Det är kärlek det. Men det finns också något djupare än tecknen. En samhörighetskänsla, en tillit som kan erfaras och kännas även när vi inte ser varandra och när inga tecken ges. På samma sätt är det väl också med dopet att det finns en djupare innebörd som inte kan betraktas med ögat eller förklaras med ord, utan som handlar om den djupa samhörigheten och ömsesidiga tilliten mellan Gud och människa. Så till en tredje och sista fråga om dopet. Hur lever vi i vårt dop? I varje dopgudstjänst så ber vi om hjälp att leva i dopet, precis som vi också gjorde idag i dagens bön. Men vad betyder det? Att leva i sitt dop? Jo, det innebär bland annat att vi skickas ut i världen för att vara Guds medhjälpare i livets och kärlekens tjänst. Vi skickas ut att göra gott, var och en efter sin förmåga. Och hur det ser ut, det varierar mellan människor och genom livet. Men det finns en uppgift just för dig, som vi sjunger i en av våra mest önskade dopsalmer, eller salmer till dop. Dopet är en inbjudan till ett liv i frimodighet, där vi får prova, försöka, börja om och stegvis lära oss om livet. Ett liv där du varje dag får överlämna både bekymmer och glädjeämnen i Guds händer, och där du får leva med erfarenheten av att vara del av något större och att allt inte hänger på dig. Idag finns möjlighet att få en påminnelse om sitt dop i kapellet, som vi kallar det, platsen där i södra korsarmen där dopfunten står framme. Och det sker i samband med att vi kommer att dela bröd och vin i nattvarden. Och om du inte är döpt och är nyfiken på dopet, så är du välkommen att prata med mig eller Ulf eller någon annan präst. I dopet bryter Guds kärlek fram, likt berg som går i dagen. Hjälp oss Gud att dag för dag leva i vårt dop. Amen. Låt oss tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus,
korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Varsågod och sitt. Jag har fått en särskild uppgift, och det är att säga tack till er för att ni har kommit hit och besökt vår gudstjänst och deltagit med vacker sång. Jättefint. Jag har bara en fundering. Är ni som ett fotbolls- eller hockeylag? Ni kommer ju från olika håll. Har ni haft träningsläger? Nej. Ni övar var och en på sitt håll. En gång har ni övat ihop. Där ser man. Vilka är från Arvika? Arvika var det. Och vilka är från Åmål? Nej, ja. Vad trevligt. Kul att ni har varit här idag. Och vi är jättetacksamma. Och era ledare Elinor och Charlotta, tack för att ni tog hit dem. Och sen hade de en liten kul grej som inte ni har sett. De hade en levande teleprompter. Pontus heter det? Eller? Nej. Dante, så var det. Han var levande sån här textmaskin. Han satt där framme med texterna. Det är ju jättebra, för då behöver man inte komma ihåg allt i huvudet. För det kan vara jobbigt. Så, nu har jag framfört mitt uppdrag. Än en gång ett hjärtligt tack, och nu tycker jag vi ger dem en riktig applåd. Låt oss be vår kyrkas förbön. Gud, du som möter oss
med kärlek i dopet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för glädjen i att vara döpt. Tack för tryggheten i din närhet. Vi ber för alla som har mer att upptäcka av dopets glädje och trygghet. I förbön ber vi fram alla gånger då vi glömt eller tagit avstånd från vårt dop. Låt människor som en gång blivit rörda av din hand få återupptäcka dina gåvor. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vår gemenskap i kyrkan. Du har genom dopet fogat in oss som delar i Kristi kropp. Hjälp oss se hur beroende vi är av varandra, nära och långt borta. Vi ber för alla som runt om i världen är delar av samma kropp. Väck oss till solidaritet med systrar och bröder i tron. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herre, hjälp oss att vila hos dig. Tack för att du har gjort oss till dina barn och gett oss goda gåvor. Låt dopet varje dag vara en påminnelse om att du aldrig överger oss och en hjälp att komma ihåg att vi aldrig ska överge dig. Både vila och kraft, inspiration och lust vill vi ta emot ur din hand. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för biskop Sören och vårt stift med alla församlingar och all verksamhet som finns där. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Hereford stift, biskop Richard Jackson, Lusitanska kyrkan i Portugal, biskop José Jorge Pina Cabral, den luthersk-evangeliska kyrkan i Lettland, ärkebiskop Lauma Suchvetskaja. Gud, vi ber för dem som döps i vår församling, för Ebba, Freja, Albin, Noah, Romeo. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Maj-Britt Elisabeth Andersson, i en ålder av 87 år, 5 månader och 4 dagar. Ingegärd Anna Lena Augustsson, i en ålder av 81 år, 5 månader och 6 dagar. Hans Erik Gusten Doverstrand, i en ålder av 78 år, 4 månader och 20 dagar. Sven-Åke Karlsson, i en ålder av 87 år, 7 månader och 15 dagar. Karl-Åke Ingmarsson Nilsson, i en ålder av 92 år, 11 månader och 20 dagar. Margareta Utterberg Larsson, i en ålder av 86 år, 2 månader och 3 dagar. Och Ingeborg Birgitta Zetterqvist, i en ålder av 98 år, 10 månader och 5 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Thank you.
Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som i dopet föder oss till nytt liv. I Jesu namn. Amen. Ska aldrig någonsin.
dina trogna i alla tider. Och med hela den himmelska härskåran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, Gud, som bär och uppfyller universum. Lovad är du som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet nu och i evighet. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Guds frid. Thank you.
Kom, nu är allting tillrätt. Och i kapellet hos Ulf finns också möjlighet att få en dop påminnelse. Oh,
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigna er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Thank you.
oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.